Tjingeling och välkomna ner till bunkern. Idag var tanken att visa er ett idiotsäkert sätt att kalibrera ett löpband med hjälp av ett sånt här. Fy fan vad lätt det har gått under vinter. Det är många säkert utav er som har märkt att band går olika snabbt och är olika lätt eller tungsprungna. Så att man kan lura sig åt bägge hållen. Just det här bandet går alldeles för snabbt mot vad det står på displayen. Så 15 sekunder per kilometer i runda slängar. Och hållit på och dräpt mig på vissa pass. När jag har trott att jag har sprungit långsammare än vad jag egentligen har gjort. Det finns ju flera olika sätt att kalibrera ett band med att räkna ut den totala längden på själva mattan på bandet och sen sätta en tejpbit och räkna hur många gånger du ser tejpen på en minut. Men det känner jag att jag känner att det här sättet är enklare för mig. Och också det, om du ska ta flera kontrollpunkter så är det lite lättare. En annat sätt som jag har tänkt skulle funka är om du har en cykel med en cykeldator som är liksom uträknat, en så här simpel cykeldator som räknar på tummen på hjulet. Och då kan du få liksom en hastighetsmätare. Men jag tycker annars också att ett mäthjul är något som alla löpare ska ha. För det är också bra om man ska springa intervaller eller någonting och mäta upp sträckor. Om man vill vara lite extra nördig och pedant att sträckan blir rätt och riktig. Det här tror jag att jag har köpt på Jula för 200 eller 300 kronor. Hur du får till kalibrering av löpbandet utan hjärnceller. Steg 1. Nollställ mäthjulet. Steg 2. Klicka på bandet och ställ in farten. Steg 3. Vänta tills bandet gått upp i fart och att klockan på displayen blir ett jämnt tal som du kan komma ihåg i 1 till 3 minuter. Steg 3,5. Sätt ner mäthjulet på bandet. Steg 4. Använd bägge händerna för att hålla mäthjulet stabilt. Så att det gäller att vara fokuserad och stå med det så att du får med alla metrar. Steg 5. Sätt på fingret och stoppa hjulet och lyft upp mäthjulet från bandet. Viktiga saker att tänka på, det är att desto längre tid du kör, desto större felmarginal har man. För kör man 30 sekunder så kommer 1 meter mer eller mindre spela väldigt stor roll för farten. Så att det absolut bästa för att få ett så träffsäkert resultat som möjligt är att köra längre tid. Jag skulle rekommendera att köra mätningar upp mot 3 minuter. För där har du så pass mycket större felmarginal mot att köra kortare mätningar. Annars är det svårt att stanna hjulet på exakt den tidpunkten det ska vara. Men kör du lite längre så har du lite större felmarginal. När du har gjort en mätning så går du in på Google och så söker du på löpkalkylatorn. Och det första träffen som kommer upp är på jog.se, deras löpkalkylator. Den här är väldigt bra för att räkna om sånt här. Och så går man in på räkna ut tempo. Och där vi säger att vi gjorde en mätning nu där vi tog oss 900 meter på 3 minuter. Så knappar vi in det så får vi fram farten där som löpbandet gick i. Och då är det ju bara att jämföra mot vad du hade på displayen och om det stämmer eller inte. Och då ska du få ett svar på om du har ett så kallat glädjeband eller ett riktigt självförtroende dödarband. 1. Nollställ mäthjulet. Se till att mäthjulet är nollställt innan du börjar. Om inte, nollställ det. 2. Starta löpbandet. Ställ in önskad hastighet och vänta tills bandet har nått full fart. 3. Tajma rätt startpunkt. Vänta tills displayen visar ett jämnt tidsvärde. Alternativt använd en separat klocka för att ta tiden.
4. Placera mäthjulet. Sätt ner mäthjulet på löpbandet och håll det stadigt med bägge händerna. Billigare mäthjul kan vara lite rangliga, men fungerar oftast utmärkt ändå. 5. Mät under en bestämd tid. Låt mäthjulet rulla tills du har nått den tid du vill kalibrera över. 1 till 3 minuter. Ju längre tid desto bättre noggrannhet. Stoppa hjulet med fingret innan du lyfter upp det så att det inte snurrar vidare. 6. Använd en löpkalkylator. Sök upp en löpkalkylator online. Till exempel den på den toppmoderna sajten jogg.se. 7. Räkna ut tempot. Gå till funktionen räkna ut tempo och fyll i distans från mäthjulet samt tiden du mätte. 8. Jämför resultatet. Jämför den uträknade hastigheten med den du ställt in på löpbandet. Stämmer det? Perfekt. Då kan du leva ett långt och lyckligt liv. 9. Justera vid behov. Om hastigheten inte stämmer, gör flera mätningar vid olika farter. Använd en AI-tjänst eller kalkyl för att skapa en omräkningstabell. Ha ditt löpband en servicemeny för kalibrering. Använd den för att ändra hastigheten. Så jag hoppas att ni slipper spränga er eller lura er att ni är bättre än vad ni är på banden framöver. Och att ni kan kontrollera på att de går i rätt fart på ett relativt simpelt sätt. Så hoppas jag att ni vill ge videon en tumme upp och prenumerera på kanalen och dela och berätta för era kompisar och vänner och ovänner. Om ni tycker att det här är skit så kan ni berätta för era ovänner så att ni ger dem en tråkig upplevelse. Så säger vi väl som vanligt: fridens liljor.